Hör hur våra experter resonerar inför den stundande rapportperioden och så får vi lite med oss case på köpet. Det här blir en nyttig börslunch. Varmt välkomna! Det är julis andra dag. Stockholmsbörsen har gått från en nedgång till en positiv rörelse upp 0,3%. Robert Oldstrand, aktiestrateg på Swedbank, och Patricia Hedelius, förvaltare på AMF. Varmt välkomna. Tack. Kul att ha er här. Och det känns ju lite som en berg- och dalbana när man tittar på börsen. Jag gillar ju berg- och dalbanor i och för sig, men hur ser du på börsen i den här ambivalenta handeln, Patricia? Ja, men det är klart att intrycket är ju som sagt ena dagen går upp och nästa dag går det ner, men det är ju ganska starka strömningar mot att vi ser kanske en viss rotation ut mot den tidigare AI-traden och faktiskt att vi ser en begynnande intresse då för mjukvarubolagen som har varit ganska utskällda och tappat väldigt mycket på i alla fall de globala börserna. Mm. Och Robert, vad säger du? Ja, men jag håller med. Vi ser kanske en rotation ut ur delar av AI till andra delar. Då. Att den här lösningen i Hormuz har gjort att marknaden börjar på bredda sig och vi ser att andra typer av aktier och sektorer också bidrar till uppgångarna. Just nu, jag tycker det är hälsosamt. Så att, ja, men det är ett bra tecken för börsen som helhet att det inte lämnar aktiemarknaden utan roterar in annat. Jo, men hur ska man tänka då som förvaltare i det här läget? Eller hur tänker ni? Ja, nej, men jag tänker att det blir lite som Robert är inne på. Det blir en andra andning där vi får ett ytterligare stöd för fortsatta börsuppgångar. Och liksom också den här bredden, vilket också kan vi få ner ett stöd liksom i bolag och sektorer som har halkat efter, men där man ser liksom att värderingarna är helt enkelt på tok för låga. För det man kan säga på Stockholmsbörsen, där, jag menar, vi är index upp 5-6%, men det är bara 150 bolag som är på plus i år. Då, så att det behövs jobbas lite mer med de andra också. Och jag tänker att rapportsäsongen kanske kommer ge stöd för det. I morgon så kommer de första fastighetsrapporterna. I nästa vecka är det fastighetsdagarna i Båstad. Vi har sett ganska mycket transaktioner i fastighetssektorn bara senaste dagarna. Det här är en sektor som kanske inte direkt är på plus hittills i år. Nej, vi har ju haft enskilda bolag som har gått bra, som Castellum. De har haft en tydlig strategi av att då, sälja av delar då i transaktionsmarknaden där man får i princip 100% betalt för det man tycker att fastigheterna är värda i sin portfölj. Varav de då handlas på en rejäl rabatt då på börsen. Och sen så har man också valt att vara väldigt kommunikativ när det då gäller att pengarna ska gå till största delen till återköp. Och vad är det, Robert, de har gjort 25 miljarder i försäljningar hittills? Ja, ungefär det. Så att det är väl positivt att det görs lite transaktioner på marknaden som belyser att ja, men de är ganska rimligare fastighetsvärdena som ligger just nu. Men hur ska man tänka på rabatterna då i svensk fastighetssektor? Ja, men de är ju ganska stora som det är. Och fastighetssektorn i Sverige är ju unikt dålig om man tittar på hur aktierna har gått och kontra mycket andra regioner och länder runt om i världen. Då. Men det saknas ju inte fundamentalt stöd för fastigheterna, utan vi saknar kanske trigger. Jag menar, transaktioner då kan ju vara en sån trigger, men jag menar, om blickar man framåt här i rapportperioden då, så ja, men det har ju gått åt lite fel håll när det gäller nettouthyrningen då, så att lite positiva tecken på att det kanske har bottnat ut, eller ja, allra helst då att det är lite positiva tecken kring det hela då. Så ja, men det kan vara en sån tecken då som gör att det får lite stöd till aktierna. Men Patricia, är det i det här läget som man köper aktier i fastighetssektorn? Jag tror man kan fylla i lite det Robert säger. Alltså en faktor som vi har med oss här, det är ju liksom ränteläget, och det har blivit väldigt billigt att låna för fastighetsbolagen igen. Så att de kan ju generera både på obligationsmarknaden eller göra sådana här emissioner då, som till exempel Sagax har gjort av D-aktier då, där man tar in pengar från aktieägarna. Och det visar ju liksom att det kommer finnas ett stort starkt intresse för att fortsätta så här, i transaktionsmarknaden, och där är ju priserna höga. Sen har du ju historiskt låga priser så att säga, på fastighetsaktierna på börsen med den här rabatten, och när du har sådana stora prisskillnader så brukar det gå ihop på ett eller annat sätt. Jag tror inte att transaktionsmarknaden med det här ränteläget kommer ge vika, utan det är snarare så att säga, de låga kurserna eller värderingarna så att säga, på navet är ju det som kommer ge vika, så att det kommer ju få ett tryck upp tror jag, på fastighetsaktiernas kurser. Men sen har det ju ytterligare en dimension i det hela som man inte ska glömma. Det är också
hur de investerar och vilken så att säga, avkastning de här fastighetsbolagen får för sina investeringar. Och då kan du välja ett annat ben, då, kanske en Castellum eller andra potentiella återköpskandidater som Balder. Då kan du titta på Sagax till exempel. Så att för varje krona de investerar så att säga, så får de ju igen väldigt mycket mer. Och de kommer nog inte göra återköp om man säger så. Och det finns ju också så att säga, fynd eller så att göra den typen av fastighetsbolag. Vad är fynden inom fastighetssektorn? Nej, men jag tycker att Castellum har ju bidragit till vår portfölj. Jag menar, vi har kanske inte en jättestor position, men i och med att de har varit så pass tydliga med det de har gjort så har ju det funkat och det har ju varit liksom den fastighetsaktien då som har gått bra hittills. Och jag tror att det finns kanske fler hästar att satsa på. Sen så i den utsträckningen kanske inte Balder kommer göra, men vi flaggade ju upp i bolaget här en veckan. Men vi har ju inte riktigt lämnat det sen vi sålde ner, men där är ett bolag som också tror vi kommer kunna göra mycket mer med kapitalallokeringen. Ja, Balder har ju faktiskt ganska stor substansrabatt också. Den ser väldigt billig ut på fundamentala värden. Brukar det vara så i såna här sektorrotationer att det letar sig in i fastighetssektorn? Är det dags för islossning i fastighetssektorn, att det flyttar kapital nu från mer risktillgångar till liksom lite mer? Det behöver ju inte nödvändigtvis vara så, men alla delar är egentligen på plats för att fastighetsbolagen eller aktierna ska utvecklas bra. Det är hyfsat låga räntelägen. Finansieringen är ju absolut inga problem. Och fastighetsvärdena verkar ju vara intakt givet de här transaktionerna. Så det är ju rätt bra signaler ändå för sektorn som helhet. Då. Men jag tror att fastighetssektorn är ju en ganska stor del av småbolagsindexet. Flödena ut i småbolagsfonderna har ju säkert också drabbat fastighetsbolagen, helt klart. Då. Ja. Ja, spännande. Jag tänker att vi ska ta oss vidare. Det är mycket som händer på börsen. Saab och SKF är två av de bolagen som stiger mest på OMXS30 idag. Saab på en behållrekommendation från Handelsbanken och SKF på en Ja, en lite spännande verksamhetsinriktning. De ger sig in i robotsektorn och genom att bilda ett bolag, ett joint venture med ett kinesiskt bolag som heter Leaderdrive. Och de ska alltså tillverka högprecisionskomponenter till robotleder till en förkroppsligad AI. Och då här ska de äga 60% av, och de startar verksamheten redan i slutet av året, så aktien är upp 5% på det här. Den här robotics är väl ett ganska hett tema ändå. Aleima stiger 6% på en köprekommendation från Handelsbanken och Saab är upp som sagt då 4%. Sen har Vico Pharma, som är ett ganska litet bolag ändå, de har fått då godkänt för handel i USA och aktien är upp 6,5% på det. Sen är det lite kul nyhet. Cloetta ger sig in i USA. De har ju provat sig fram lite, men nu har de fått ett avtal med en liten kedja. De har 11 stycken outlets som heter The Sitio and Sons och de börjar sälja sitt lösgodis här i samband med USAs nationaldag den 4 juli och aktien är upp 7% på den här nyheten. Så att får de riktigt kläm på USA så det kan bli väldigt intressant. Ja, kanske. Och rapportsäsongen då, vi får ju några fastighetsrapporter som vi sa i morgon. Hur ska man se på liksom, efter första kvartalet så sa vi att så här, ja, men kriget, det kommer vi se under andra kvartalet. Hur mycket kommer vi se det egentligen? För om man ser på typ vinstförväntningar så fortsätter de att stiga och revideras upp. Ja, men absolut. Jag tror att det verkar som att vi har väldigt få signaler från bolagen att det här har påverkat någon nämnvärd omfattning. Vi ser kanske kommentarer från bolag som har energikostnad eller liknande som en stor del då av utgifterna. Då där kanske vi då ser lite mer kommentarer eller att det kommer drabba resultatet lite mer. Då. Men det är ju en kortsiktig effekt samtidigt. Då. Jag tycker mer att det har nog tuggat på rätt stabilt. Vi har PMI-data och det som går åt rätt håll. Underliggande delkomponenter också åt rätt håll. Så att, jag tror att vi har mindre motvänd från valutan det här kvartalet också. Bottnar vi på det. Så att jag tycker det ser väl ganska bra ut. Men med det sagt, då, det är ju många aktier som har gått ganska bra här inne i rapportperioden. Så att är det så att man gör någon besviken här då, på någonting då, så kan det ju bli i enskilda aktier då ganska stora rörelser på nedsidan. Det kan jag inte utesluta då. Men i övrigt då så är det väl utsikter som vanligt helt enkelt. Ericsson brukar ju ses som startskottet för de större bolagen, kommer med rapport på tisdag i nästa vecka. Det här är sista rapporten med Börje Ekholm vid rodrätt. Ja, det blir lite kriminologi så att säga. Vill han gå ut med ett BAM eller kommer han så att säga visa upp en svagare rapport? Jag tror ju att Börje vill gå ut med en riktigt bra rapport och sen så kommer han väl lämna ett arv till Per där att eventuellt justera någonting. Och hur gör man det? Jo, alltså
det vi har en oro för så att säga, in i liksom, eller rapportperioden här och det som har skett under Q2, det är liksom att vi får en kanske försämrad mix inom networks och att det kommer tynga marginalen. Och sen så som vi alla har sett så har vi ju haft otroliga prisökningar på chip. Och det är ju också insatsvaror för Ericsson och de kommer inte kunna ha fört över de här kostnaderna till sina kunder än och de kommer nog inte få över hela kostnaden heller. Så där har du ett par procentenheter som skulle i och för sig kunna riskera då och också tynga då på nätverksdelen. Men på ett eller annat sätt så har de också de här kostnadsbesparingsprogrammen då som fortfarande ligger och tickar in. Så att vi tror att det kommer vara en relativt stark rapport men kanske lite på fel rader. Så det är inte heller givet att nu har ju aktien kommit ner från höjderna ovanför 120 där. Så att det är lite svårt att spå också hur aktien kommer reagera. Men det kommer nog vara i alla fall snyggt och prydligt. Det kan vi förvänta oss. Men kanske inte en rapport som blir en ny trigger för aktien? Jag tror att det eventuellt kan vara svårt. För det är så mycket som aktien eller så att säga, som var narrativet så att säga, i samband med senaste rapporten. Det var ju att Ericsson var ett försvarsbolag. Så det var mycket det som man köpte in i. Och sen parallellt med det så hade vi också den här kraftiga rörelsen då i Nokia tack vare deras exponering då mot datacenter och fiberoptiken. Så då tog ju en del rygg på så att säga, den rörelsen och det har vi inte riktigt sett utan då blir det snarare så att det här ledningsbytet. Sen tycker jag väl lite att man kanske blir lite fundersam på också och tänker vad blir då Pers, alltså efterträdarens storytelling så att säga, i Ericsson och vad är det som ska ta den då till eventuellt nästa nivå? Jag tycker det är intressant det här med teman och narrativ som skiftar i olika bolag och hur man värderar upp olika bolag. Jag såg att Michael Burry, den här legendariska blankaren, var ute och shortade Caterpillar. Den var ner 7% på just det här att de tycker att men det här är ju ett verkstadsbolag, det här är inget AI-bolag. Och det har liksom spritt sig till vissa sektorer som när man liksom har tagit bort de här pengarna från de mest volatila sakerna och stoppat in dem i verkstadsbolag. Hur ser du på till exempel Atlas Copco? Det har också varit ett AI-spel kan man säga. Ja, men det har ju inte riktigt heller spelat ut fullt ut. Och det är också lite intressant det du säger med Caterpillar för vi har inte riktigt sett den rörelsen liksom på Volvo Construction-delen heller. Att lite gula maskiner kan man ju behöva från dem också i det här. Ja. Så att ibland är det lite som att vi får sitta vid sidan av och se de andra bolagen spela. Och så har det ju varit för Atlas del nu. Alltså de brukar ta 2-3% ungefär av de totala investeringarna då i så att säga, chipinvesteringar. Och det har vi ju inte alls sett. Samtidigt så sa man ju i kolet att man tyckte att man kanske närmar sig någon form av höjdpunkt eller så att säga, efterfrågan då. Och det var ju det som egentligen gjorde losseri på stämningen efter Atlas Q1. Jag skulle säga att värderingen så som det ser ut nu ser ju väldigt hög ut på pappret för bolaget. Men med så pass stora investeringar inom produktionen av semiconductors, då har jag svårt att se att inte Atlas kommer vara en fortsatt stark vinnare under resten av året och lite till. Och den cykeln kommer också kanske förmodligen hålla i sig längre än vad den historiskt brukar göra. Och tittar man vakuumdelen då så kan väl andel av försäljningen växa där och marginalerna är ju inte nära toppen än så att kommer volymerna så kommer ju också marginalen komma upp rejält. Det är en bra hävstång där. Mm. Och sen ABB har vi ju sett, den aktien har ju gått som tåget just på liksom hela elektrifiering och AI-spelet. Men också Alfa Laval. Hur resonerar ni kring Alfa Laval i det här läget? Ja, men det är nog väldigt positivt så att säga, på det du pratar om, värmeväxlare. Dels förstås till datacenter där man också har gjort investeringar och fortsätter att ta orders. Och i och med att man har en teknik som spelar egentligen ingen roll så att säga, hur datacentret är utformat så är det deras värmeväxlare som funkar och behöver och de har bra relationer. Så att det är ju en del av storyn. Och sen så har vi också det vi ser som händer på värmepumpsidan. Liksom, att äntligen får de ju liksom betalt för den här investeringen man gjorde så att säga, i förra cykeln då, till efterfrågan då på värmepumpar. Så det är de två. Men Alfa Laval är ju lite lurig för den brukar egentligen bara gå på, det heter ju Oceans numera, men marinorders. Och där har det ju varit svagt. Så det var det som straffade aktien efter Q1. Så får vi inte lite mer tryck i marinorders, alltså numera affärsområdet Ocean, då kan det ändå halta lite. Men jag tror att man ska verkligen se igenom det och skulle det liksom bli svagt så ta fasta istället på det som händer inom datacenter och på värmepumpsidan. Ja, men precis. Det kanske inte räcker fullt ut just nu bara det vi ser på datacenter. Det behövs lite bredare slutmarknadsoptimism då, eller positivt. Ja, men det ser vi ju. Alltså jag menar hur tankemarknaden då har spelat ut. Så att marinorders eller Oceans, att det kommer komma. Det ser vi på det
hur mycket bokningar vi har på varven så att säga, och alla fartyg då som kommer ut därifrån. Så att det är väl snarare liksom en kvartalsfråga, liksom när det börjar. Men vad blir viktigast här? Det låter ju som att trenden är viktigare än rapporten egentligen. Jag skulle definitivt säga det i alla fall Lavals fall och jag tycker också att man faktiskt kan luta sig lite tillbaka då, som vi var inne på i Atlas fall också, se att VAT-delen, så att säga, vakuumdelen då, att de gjorde ju en omsvängning här och de växte ju kraftigt och jag tycker det är den man ska titta på. Och apropå att rida på vågen då, AQ Group, kontraktstillverkaren, tänker jag också rider på hela AI-vågen. Alltså det var ju en Nvidia-vinnare här. Ja, och även på försvar och elektrifiering liksom sammantaget. Så de har ju verkligen intressanta slutmarknader då. Och det är, just nu är det ju runt en fjärdedel av försäljningen då mot de här intressantare delarna. Men det är ju betydligt högre marginaler också det här området. Och jag menar, ABB som kund, väldigt, väldigt bra. Sen har de även några andra som Hitachi och så. Inför kvartalet här så verkar det som att Hitachi har lite svårt att rampa upp sin produktion. Så det kan vara lite svagheter då, eller lite kommentarer om att vi har inte fått fullt ut då mot Hitachi till exempel. Då. Men blickar man framåt så lär ju det här öka som en andel av försäljningen och då kommer ju också lönsamheten gå upp där. Man hade ju nettokassa här i slutet av Q1 och det kommer man ju fortsätta bygga med Q2. Så att här har man ju möjlighet också att agera från en styrkeposition då, och titta på förvärv som kan bidra ganska mycket då till rörelseresultatet framöver. Jag tänkte på det på expansion. Det måste ju vara ganska het sektor och ganska höga multiplar när man ska förvärva inom de här sektorerna. Ja, och där har man ju uttryckligen sagt från ledningen att man vill inte förvärva dyrt utan man tittar väldigt mycket på prislappen då. Man har det som en viktig parameter då. Så här kommer man inte bara förvärva bara för förvärvandets skull utan det är viktigt att det blir till en bra prislapp också. Ja. Men kan man bygga på den kapaciteten man har eller bygger caset på att man hela tiden måste förvärva? Ja, delvis då, men det kan ju vara saker som då bolt-on-förvärv eller liknande då, som det kan vara en ny marknad eller liknande. Då, det är olika. Man säger att man har en bred då, pipeline när det gäller förvärv, då, men prislappen är ganska viktig då. Ja. Ett bolag som inte har gått så bra, riskkapitalbolagen generellt, EQT kanske i synnerhet, tänker just på hela AI, mjukvaruoron. Samtidigt så ser vi olika typer av noteringar som skulle kunna vara positivt. Hur tänker du kring EQT då? Ja, men det är ju så att säga, flera lager och det är många vinklar här. Men generellt så kan man säga att det som har hänt i EQT är ju liksom att man hänger med fel gäng. Alltså det är framförallt KKR och Partners Group som har haft ganska stora problem då med dels då att man haft uttag då ifrån fonder där man kunnat ta ut pengar och sen också att det finns liksom en liten misstänksamhet mot hela affärsmodellen därför att de som har investerat i de här fonderna då, alltså större institutioner pratar vi då, när det reses nya fonder så behöver de ju få loss pengar för att kunna stoppa in pengar och vi har haft en väsentligen svagare exitmarknad de här senaste 3 åren än vad det varit tidigare. Det är ju inte så att saker och ting flyger av hyllorna om det inte är speciellt bra kvalitet eller om det är det minsta lilla. Så det är ju det som lite så att säga, kommer straffa hela sektorn, kommer ligga som en våt filt. Sen så spelar det inte så stor roll nu för EQT tyvärr att de var bäst i klassen förra året och gjorde det antalet exit som de skulle ha gjort. De har haft en ganska svag start här i början på året. På ett sätt så är det bra för då samlar du ju så att säga möjliga försäljningar in i framtiden och kan få ett högre pris för dem. Men återigen, att när du har lite här ifrågasättandet av affärsmodellen så tenderar ju inte aktien heller på att gå bra och du har också varit tvungen då att skriva ner förväntningarna på den här så kallade Karen. Då. Men hur tänker du om EQT då? Jag tror alltså på relativt kort sikt, vad ska man säga, kanske på något år där, att det här kommer vara en väldigt bra investering därför att EQT är best in class när det kommer till kvalitet och när det kommer också till exekvering på det man vill göra och också att det drar isär ordentligt. Liksom. Du har en konsolidering inom PE-sektorn så att det här är en av vinnarna som kommer kunna plocka upp en del av de här bolagen som ligger i portföljer där inte så att säga PE-bolaget förmår att göra exit. Så att jag tycker att det är ett starkt case, men sen kan man väl också så att säga, luta sig lite tillbaka och se att Investor då, som också är en ägare i EQT faktiskt har köpt aktier och de brukar vara väldigt duktiga på timingmässigt. Ja, det är flera som har gått in. Alltså även ordförande har ju köpt otroligt mycket, men även det var någon finansfamilj som hade gått in. Var det Jocknick eller något sånt där som hade köpt. Ja, det var tidigare i våras, just det.
Så Ja, nej, men det är kanske lite här också att ändå då följa trenden. ja, exakt. Men sen tycker jag också att det speglar lite liksom att återigen finansieringskostnaderna, allting hänger lite på det. Nu är ju tacksamt över att finansieringskostnaderna kommit ner, så ränteläget är ju lite lägre nu, så att det ju underlättar ju för hela private equity-spacet att ändå dra runt och också behålla de här typen av portföljbolag. Men det visar också att det börjar ju finnas en sårbarhet kanske i systemet, liksom att får vi en ränterörelse upp, vilket inte många räknar med på kort sikt, men det är väl där man ser att då är det flera branscher också, inklusive då fastighetsbolagen vi har pratat om, som kommer få känna av det. Och det här är då fastigheter och EQT har gått lite sämre. Bravida är ju en av de aktierna som har gått bäst på Stockholmsbörsen hittills i år. Vad är det som gör att du ser att det finns mer möjligheter? Ja, men jag gillar det caset. Det är ju väldigt mycket återkommande intäkter, och nästan 50%. Och här har man ju också då en exponering mot en elektrifiering och datacenter. Alltså, många bolag har varit väldigt glada och noga med att men vi har datacenterexponering. Men Bravida har ju bevisligen en sån exponering. Man tog ju en jätteorder här, så kommer ju då i medvind, men från och med kanske höst här, men 27, 28, en bit in i 29. Och vi kanske kommer få se mer av sånt. Och plus att man har haft lite svaghet då i Danmark. Där har man nu vänt upp och börjat på vissa tillväxt. Även Sverige går starkt. Och så får vi se då andra delar börjar på också då, andra regioner börjar också då på komma ur svackan här. Så att jag tycker att det ser jättebra ut för Bravida. Man har ju till och med då lanserat ett återköpsprogram då, ganska litet, men vi kommer kanske få se fler här framöver. Så att det är många delar där i Bravida att gilla, och aktien är fortfarande rätt okej prissatt faktiskt. Hur beroende är de av nybyggnation, att den tar fart liksom? Ja, men det är olika. Jag har inga siffror på hur stor, jag kan inte det i huvudet, och hur pass viktigt eller inte viktigt det är då. Men det är ju såklart att det är ju en del av det hela. Men kommer det fler datacenter då satsas så klart att det är ju stora order för dem då. Och nu drar rapportsäsongen igång lagom tills sommarhettan kanske mattas av. Vad ser ni mest fram emot som en liten sån avslutning? Allt. Ja, men lite så. Din fördel är att det är ganska komprimerat, men det är klart att man vill ju få det här lackmustestet på vad bolagen ser och vad de förväntar sig den närmaste tiden. För att jag kan ju tycka att det finns... Alltså, den otroliga inflation vi har sett med chippen, det börjar ju nu sprida sig till elektronikkomponenter, och det är klart att det kan vara en viss fördel till sådana bolag som ABB och AQ, att du får en trång sektor, du kan ha prishöjningar, men sen så tenderar den prishöjningen att flytta ut vidare i ekonomin. Så att jag tror att den här stora investeringsvågen vi har sett i datacenter och ser fortfarande, och så får vi inte lägga till försvarsinvesteringar, att det är väldigt inflationsdrivande. Och det pratar man inte så mycket om, och det ser man inte så mycket. Så det är väl det där man vill liksom ta höjd för att det är ju stora pengar i rörelse, och du kommer ju få trånga resurser som jag tror faktiskt kan lite komma och som en överraskning för många. I vilket bolag tror du vi kommer liksom få den tydligaste signalen i rapportperioden, tidigt i rapportperioden, att det här liksom temat spelar ut? Ja, men dels så tycker jag ABB slutförde sitt förvärv här av transformationsbolag i Italien liksom, och pekar på att det här är någonting där vi behöver bygga ut kapacitet. Och sen så lite på det här också, där Alfa Laval liksom har investerat då i liksom, varmväxare då till datacentret. Där visar det ju sig att det är ju någonting som görs med ganska mycket pengar och drar resurser från andra delar av så att säga, vår ekonomi, och det kommer betyda prishöjningar. Och det börjar ju där runt där det sker, men sen så kommer det ju spridas ut till stora delar av samhället, och då kanske man tyvärr som centralbank börjar resonera att nu ser vi inflationstendenser som är drivet av de här stora investeringarna, och då kan vi behöva agera med styrräntan. Och det är väl det lite som jag vill se hur det ser ut, så att säga, om det är fler som rapporterar om prisökningar. Ja, och sen är det ju inte bara faktiskt bolag som gör investeringar. Det är en investeringsdriven ekonomi. Vi ser ju även då från stater och länder, just på grund av att det har blivit säkerhetspolitik då, energi till exempel, och försvar. Och alla ska då vara autonoma, man ska kunna fixa det här själv utan hjälp. Så att det är ju rätt många drivkrafter tillsammans här just när det gäller de här investeringarna. Det kommer ju fortfarande vara starkt. Ja. Och ett bra Kanske även det här att man ska köra europeiskt och inte vara beroende av amerikanska. Att det Ja. kan gynna en del europeiska
bolag. Och det här kommer vi prata om jättemycket under hela sommaren eftersom att EFN sänder alla veckor framöver även under rapportsäsongen. Stort tack Patricia, stort tack Robert för att ni har varit med idag. Så hoppas jag att vi ses imorgon bitti igen 5:09 i Börsfrukost. Trevlig dag! Tack för idag! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.